Långt här uppe i Nordnorge kan man i början av året uppleva något alldeles unikt. Och det är fiska efter stora skrejtorskar. Och skrejtorsk, det är vandrande torskar som kommer uppifrån de djupa ishaven in hit till fjordarna på norska kusten för att leka. Och de kan väga upp mot 40 kilo. Och de här fiskarna, de är kända för att vara extremt stridvilliga. Jag har så mjölksyra i armarna så det bara sprutar just nu. Så det gäller att hålla hårt i spöet. Oh, Då är det! Åh jävlar vilken torsk! Vilken torsk! Vilken torsk! Hjälp! Det är 30 kilo Tobbe! Hjälp! Nej, du orkar aldrig ta upp det Tobbe! Hjälp! Nej, jag tappar den! Så vi kommer att fånga stora torskar, vi kommer rensa stora torskar och sen kommer vi avsluta det hela med en fantastisk måltid av skrejtorsk. Men innan vi börjar fånga dem ska vi läsa era kommentarer. Gäddslur kan skriva att han saknar Hörsel-August och att han borde vara med mer. Och ja, det tycker jag med. Jag saknar han lite ibland, men han var tyvärr tvungen att jobba den här veckan när vi är uppe i Norge. Så nästa gång får August vara med tycker jag. Simon, han retar mig och Edvin eftersom vi är smålänningar och inte kan säga arr. Han tycker att det är kul när vi säger stöt med mött. Men den här filmen kommer vi säga typ torsk 1700 gånger. Så känn på den, Simon. Fishing Gorras DYT. Han skriver och vill att vi ska göra mer regnbågscontent i år, för vi är legender på det. Och tack så mycket att du tycker att vi är legender. Vi kommer göra mer av det i år för vi älskar regnbågen. Det är en speciell känsla att komma upp hit till Nordnorge och vara så långt upp i Europa man nästan kan. Och sen se de här snötäckta bergen och då rycker det lite extra så här i min fisketarm. Och när vi har åkt upp hit tidigare med fiskeresor så har vi åkt på hösten i slutet av augusti, september. Men den här gången då ville vi göra något annorlunda. Så nu är det februari och vi har åkt hela vägen upp hit till ett vackert vinterlandskap. På sommaren och hösten så här så är det bra för många olika arter. Men så här på våren så finns det en art som sticker ut och det är torsken. Eller närmare bestämt skrejtorsken. Och skrejtorsken skiljer sig lite jämfört med den vanliga torsken även om det är samma art. Och man kan ha hört skrej om man tittar på en restaurangmeny eller så kan man ha hört det på tv. Och det som skiljer sig skrejen med torsken är att skrej den simmar långt ut i havet hela året förutom just nu på våren i februari, mars och april. Och då kommer de in till fjordarna nära land och ska leka. Och det är enda gången på hela året som man kan fiska efter dem. Skrejtorskar, den simmar ute på stora djup pelagiskt hela året. Så den konstant måste röra sig och jaga betesfisk, vilket gör att den får extremt stabbiga muskler och de blir feta och grova och fasta i köttet. Till skillnad från den här stationära torsken man brukar fiska efter utanför fjordarna här. Den äter lite mer skaldjur och sådär och inte lika bra kvalitet på köttet. Så vill man ha en väldigt fin måltid eller ta hem superfin bra torsk hem till Sverige så är det nu man ska åka och fiska. Däremot så finns det ett litet problem och det är så här års brukar det vara väldigt blåsigt här uppe i Nordnorge. Men är man här en vecka så brukar det alltid finnas någon lucka eller två så man kan komma ut och fiska på exakt de platserna som man vill. Spöna redo i högsta hugg och nu är jag extremt taggad på att åka ut och prova fiska skrejtorsk för första gången. Jag har aldrig gjort det tidigare. Jag har bara hört rykten om att de ska vara riktigt starka. När vi kom till ön Senja och Camp Steinfjord kvällen innan så träffade vi en snickare som hette Björn. Senaste veckan hade han hjälpt till på campen och fixat inför nya säsongen men även varit ute och fiskat. För att få de bästa förutsättningarna gör vi med honom i båten för att snabbare kunna lokalisera var skrejtorsken befann sig för tillfället. Nu åker vi! Woho! Vi tog båten och åkte cirka 25 minuter snett ut
från campen där jag hade kollat på sjökortet och hittat ett grundparti på cirka 50 meter med ett djup på mellan 100 till 200 meter precis utanför. Och kommer fram till platsen där vi tror är mycket torsk. Och det stämmer nog, för det är ett par fiskebåtar här som lägger nät. Och de måste de lägger ett nät bara för det är skoj. Så jag bara att släppa ner och hoppas att vi får lite fisk nu då. Mot skrejtorskan. I med betet. När man fiskar efter stor skrejtorsk är det oftast mest effektivt att släppa ner stora jiggar nära botten, göra hårda ryck med spöet och sen låta båten driva med vinden och strömmen tills man hittar huggvillig fisk. Och där har han nu, Erik. Det känns som att första fisken är stor här. Pumpa nu då! Nu kommer jag se den. Ja, det är en torsk. Eller var det inte så stor? Det känns ju stor. Jo då. Hyfsad. Tjock var den. Alltså det är därför man kommer och fiskar skrej. De är så tjocka. Tänk, den var inte jättelång, men... Får du tag i den? Ja. Vilken tjockis. Jag kan ta den. Där. Alltså, ser ni hur tjock den är? Den är ju gigantisk, inte jättelång men supertjock. Men nu gäller det att fisket är igång. Att Edvin släpper ner snabbt också och jag igen. För att nu kan vi ha... Ja, Edvin håller igång simmet i alla fall. Simmen här igen. Finns det en torsk nere på djupet finns det oftast flera. Och då gäller det att ta betet i vattnet. Men det är inte bara torsk som simmar i de norska haven. Ibland kan man ha lite tur och få fiskar man inte alls har räknat med att fånga. Där. Det här är... fy satan! Den här var inte liten, kan jag säga. Jäklar, jag trodde jag hade bottenna på riktigt. Vad sticker du? Ja, det är styva. Alltså, vad är det här? Det kan ju vara en... Kan det vara en hälle? Kan vara en plattis. Kan vara en plattfisk, säger de här. Jag vill se vad det är för någonting. Jag tror det är en flundra, Tobbe. Eller så är det en astor torsk som inte ens vågar visa buken. Det är en flundra. Det är en flundra! Men den är inte så liten. Det är fin ju! Ja, det är helt bra godkänd. Där. Det var ju stor. Först en skrejtorsk, sen en hälleflundra då. Alltså, vad mer kan vi begära? För den här är ju skaplig också. Nu är det Norgefisken på riktigt! Vilken flundra! Den här är jag glad över. Lite bonusfisk där. De brukar inte vara jättevanliga att få så här av oss. Men, jag tror det var en gigantisk torsk. Men jättekul. Ja, sen är det ju så att hälleflundran är då fredad fram till 1 april. Så alla flundrar som vi återsätta. Men fighten är ju ändå. Och den är väldigt kul. Nu ska jag äntligen släppa i här. Efter Tobbes alla fiskar. Nu är det min tur, känner jag. Nu är jag på botten i alla fall här. Där! Stor jävel direkt, eller? Ja, den är fin! Den är fin! Alltså, det är bra tyngd. Tobbe! Den är stor! Jag trodde aldrig det skulle vara så här stor. Jag tror jag har fått en hälleflundra också. Vad är det här? Det är ju helt sjukt. Tobbe! Hjälp! Vad ska jag göra? Alltså, det är sjukt. Den är stor! Får vi pressa lite? Jag försöker, kan jag säga. Men den är inte medgörlig. Jag har inte fått upp den från botten än, typ. Nej! Anna, din jävel! Nej! Jag är nere! Det är helt sjukt där! Jag har sån mjölksyra i armarna så det bara sprutar just nu. Där kommer han nere. Vad är det då? Det är en åflundra. Tobbe, du fick ju rödsmätta! Kolla! Alltså, det är ju noll. Den sitter perfekt krokan. Ja! Yes! Woho! Det är en redig fisk. Ja! Victory! Aj, jag är ett köttad och allting.
Jag har bara sugit in jiggen här alltså. Ja. Någon. Ja, men jag snart. Tog på den här Berkeley-jiggen här. Nu ska jag kolla på den här, den är tung. Den är stor! Säger du det? Vilken fisk! Den är skitstor! Den är typ lika stor som jag. Det är svårt att hålla den för den är så grisig, men... Det här... Alltså det är Norge-känslorna just nu. Det kan inte bli mycket bättre alltså. Vilken hälle! Nu släpper vi den här fina. Är du med? Ja. Där sticker den. Där åkte den med. Kanon. Och där drar ner på djupet, kolla. Hela jag är som en slemklump nu, men det är värt det. Det är Härligt. värt det. Det simmar ju riktiga stora torskar här upp till så här 40-50 kilo. De är ju inte vanliga, men sådana här 20-30 kilos skrejtorsk är ändå ganska vanligt. Och de kan hugga på en när som, så bara kötta upp hälleflundor och småtorsk. Och sen bara hoppas att till slut så kommer den lite bättre. Andra släppet för idag då efter hälleflundran här. Helt matt i ryggen och armarna. Men ekolodet signalerar att det är mycket fisk här. Så vi ska se nu då. Jag fick en! Och lite bättre också. De är lite jobbiga att pumpa upp när man ändå pumpat upp ett tag. Och en flundra. Se hur stor den här är då. Det är väl ingen 30 kilos, men den är ändå skaplig. Och då, den är fin! Den var ju stor! Det är ju rejält Tobbe! Den här var ju jättetjock. Det här är ju en riktig skrejtorsk. Supertjock, lite ljusare. Och tog ett nättelake. Och den här är största torsken för idag. Bra jobbat Tobbe! Ja, men det borde gott det här. Het färg och bete. Ja, men det är bara att släppa i igen. Edvin fortsätter fiska där. Och sen så bara nöta på. Vi fortsatte att nöta på, men fisket, det var lite lurigt. Det högg lite torsk här och där, men det riktigt stora, de lös med sin frånvaro. Ibland kan stora stim med torsk gå långt in i fjordarna, så vi testade även där, men utan resultat. Något som vi däremot visste skulle leverera, det var kvällens måltid. Kocken Marcus, han hade lovat att laga en av hans favoriträtter på just skrejtorsk. Så det enda vi behövde göra, det var bara att rensa fisken. Nu står jag här i rensrummet och när man åker upp hit till Nordnorge så är det ju viktigt att kunna ta hand om fisken man fångar. Så nu har jag tagit ut en av våra fina torskar vi har fångat här, skrejtorsk, och ska filea upp den och visa hur det går till. En sån här skrejtorsk kostar cirka 400 kronor kilot. Så det gäller att filéerna blir bra. Då är det A och O att ha med sig en riktig sån här filékniv. Och som ni ser på den här filékniven så ska den vara ganska lång och den ska vara böjbar så man kan skära runt benen utan att man tar sönder det. Och så lägger vi upp torsken. Så. Då är det dags att börja rensa. När man ska rensa en sån här torsk så är det faktiskt inte så komplicerat. Det är ganska lätt faktiskt. Jag börjar med att lägga ett snitt. Följer huvudets gälen i princip upp till bakom nacken. Så. Sen går man bak till stjärten här. Lägger ett snitt så långt bak man kan komma. Sen bara vinklar man kniven lite plattare. Följer efter benraddan så man känner lite smått där inne med kniven. Och där tar det stopp. Då kan man vika upp den så. Ser man resultatet här. Det ser ganska bra ut måste jag säga. Sen fortsätter man lite mer uppifrån här. Så då börjar man att snitta precis längs med ryggen här. Så kommer man in bredvid ryggraden här också. Tar man tag där, kolla, nu lossnar det hela filén här i princip. Kan man skära loss den. Så, nu är filén ute och så här ser den ut. Nu ska vi bara ta och putsa till den här och få bort skinnet. Här i mitten av filén så har man en riktig benradda. Alltså här ligger det långa, stora, tjocka ben. Och de vill man inte hålla på och peta med, det är lite för pilligt. Så jag brukar känna efter benen här med fingrarna. Då tar man kniven. Så skär man precis bakom benen. Och de här benen de går ungefär till halva filén. Så man får känna lite med fingrarna. Men här någonstans tror jag att de slutar. Då kan man skära rakt ner där.
Så, och det här blir lite biprodukt här. Man kan ta vara på det, men det är lite för mycket jobb. Nu är den putsad och klar. Nu är det bara skinnet kvar egentligen. Och det är inte svårare än så att man går längst bak igen på filén här. Skär ner lite försiktigt. Vinklar kniven. Så följer man med ut med skinnet med knivbladet. Så får man bort hela skinnet här. Nu är den nästintill helt klar här. Här är ju stjärtpartiet och här ryggpartiet. Så jag brukar dela den där ungefär. Så den här är ungefär lika tjock och den här ungefär samma tjocklek. Så är det 2 fina torskbitar där. Nu tar jag de här fina bitarna så ska jag springa in till köket och se vad kocken kan göra. Hej då! Nu hörs det kurrljud från min mage här, alltså det kan inte bli mycket bättre. Sitter och väntar här medan kocken, Marcus, är inne i köket. Fixar till torsken vi fångade för bara en stund sedan. Alltså den är pinfärsk skrejtorsk. Det är inte mycket som slår den. Oj, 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 här kommer maträtterna. Kommer det? Det ser fint ut. Smörkokt torsk. Nyfångad av er själva. Inte ofta man får det. Och sen också Ture med oss som är uppe på kampen. Och vad tror du om den här maträtten? Den är nog ganska god. Ture är en riktig storfiskare har jag hört rykten om här. Och det är ju, han är 7 år gammal och är kockens son här. Så ganska gott, det var ju en bra betyg ju. Kan inte vänta på smaker här nu. Bara för så här i munnen. Alltså det är konsistensen på det här. Det är det sjukaste. Det är så gott. Det är svårslaget helt enkelt. Det här kan inte bli mycket bättre. Och vad tycker du då, Ture? Är det gott? Ja, det var ändå ganska gott. Hur gott då? Tanten 1000 gånger bättre än planerad. 1000 gånger bättre än planerat? Det var inte illa. Det var ganska Då är det bra. Förutom måltiden, som blev 1000 gånger bättre än planerat, fick vi uppleva ett oslagbart norrsken och flera fallande stjärnor. Som alla vet får man önska sig något när en stjärna faller, och vi önskar oss ett riktigt grisfiske nästa dag. Här bakom mig så ser det ut som det kommer vara helt vindstilla idag, men där ute, långt där ute, så de stora stimmen med skrej simmar, så kommer det vara blåsigt. Men jag tror att vi kommer ha en liten lucka idag då vi faktiskt kan åka ut där ute. Så det är bara att åka ut och testa. Blir det för vågigt så är det bara att åka tillbaka. Men ja, vi vill ju den där stora skrejtorskan, så då är det värt att chansa lite. På med hårdhandskarna, för nu ska skrejen upp. Chansar man inget, då vinner man inget. Och då ska jag vinna! Framme på spotten här ute på ett flak, långt ute på havet. Och nu ska vi släppa ner jiggarna och se om torsken är hemma. Vi har sett lite ekon på lodet faktiskt, så det är fisk här. Frågan är bara, är de huggvilliga eller inte? Jag är på botten. Trodde jag! Jag bara kände du dunkade till, Tobbe! Jag hann inte ner, Tobbe! Den här är stor alltså! Jag skojar inte nu! Man ser ju spöböjen och man ser stora vågor i bakgrunden. Ah! Det här är köttfiske alltså. Ser ni böjen? Alltså det är helt sjukt. Det här är livet. Det är livet ute på Norge. På Norge också. Det borde komma snart. Den är här uppe. Ja, den är stor va? Ja. Jag tror den är skitstor alltså, på riktigt. Jäklar vad stor! Emil! Landar du den? Det här är en stor torsk. Den här är ju skrejtorsk så det bara sjunger om det. Det är det, den är fet som en gris. Ja, den! Tobbe, alltså den är så stabbig också.
Jag orkar typ inte hålla den så länge uppe så här. Då har man kommit rätt. Nu är jag glad här. Det här är kul. Det var första släppet va. Det kan inte bli liv bättre. När man är här uppe i Nordnorge så krävs det ganska mycket extra av utrustning eftersom det är så stora fiskar man fångar. Just som att torskarna är ju enorma, men de fightar inte så mycket som en superstor hälleflundra. Så man behöver inte komma hit med vassa påken och tro att man behöver bända upp med stora spön och stora rullar. Så när vi åker upp hit och fiskar torsk och även åker hit på sommaren och fiskar allting förutom hälleflundra så kör vi i stort sett med våra gäddsaker. Och det är den här gäddpåken som jag har kört med. Den tar upp till 200 gram och tillsammans har jag satt på en stor gäddrulle här. Där är AB Garcia Toro Beast som är lite större än en vanlig gäddrulle så här. Men man behöver få på ganska mycket flätlina. Och den här flätlinan, den tror jag tar upp till sådär 25 kilo eller någonting. Men sen så vet jag att Edvin har med sig ett gädd/slash havsfiskespö från Penn här som har fungerat riktigt bra. Och det här är ett Penn Battalion Solid spö. Och det är ungefär som ett gäddspö, bara att de har gjort alla saker extra bra. Så det är extra bra klinga, extra bra rullfäste och extra bra spöringar som klarar av det här tuffa fisket. Betarna som vi kör med, det är vanligtvis såna här Berkley Power Herring som har funkat riktigt bra och vi har haft dem i flera år och de har liksom aldrig svikit oss. Det är hållbart gummi, en stor skalle, 300-400 gram och en rejäl krok som är i princip rostfri så man kan använda den i många år i det här salta vattnet. Och sen har jag även ett pro-tip till er som ska prova det här havsfisket och det är superlim. Man limmar fast jiggskallen på jiggkroppen. Så lägger man lite lim här inne och sen skjuter man på och limmar fast den. Då håller den för många fler torskar. Och ja, man kan bara nita torsk. Edvin! Edvin! Jag släppte inte ens ner! Seriöst? Jag tror det var på botten, så började jag veva. Så var det bara pisstungt. Vad i hela? Skjut upp den. Så det här är enorm, Edvin. Jag känner det är en sån brutal grundtyngd. Kan det vara en hälleflundra då? Nej, det är det inte. Det är torsk. Ja, Tobbe torsk kan ta aldrig fel. Det måste vara uppe snart. Ja, det trodde jag med min med, men den kom typ aldrig upp. Där! Jag ser något lyser där nere. Det lyser. Åh, det är Så Edvin, det här är ju enorm. Du ska landa den här. Du får typ bara dra. Nej. Ja, vilken skrejtorsk. Åh! Jag tror på dig, Tobbe. Ja! Jag orkar inte. Vad ska jag hjälpa dig då? Jag vet inte. Den väger ju as! Alltså den här är så enorm! Edvin, den är enorm. Jag måste in här. Alltså det ser ut som en padda. Men det är en paddtorsk. Alltså den här är så enorm. Jag orkar inte mer. Jag dör. Utslagen torsk. Men jag mår ju illa också. Och huvudvärk och är glad och allting på samma gång. Det är hårt att vara i Norge, Tobbe. Det är kul. Men nu är det en till som släpper ner. Vilket sjukt väder det är nu. Sol och vind och vatten. Aj, aj, aj. Sol, vind och vatten, höga berg och djupa hav. Alltså vi är i himmelriket, tror jag. Alltså det är verkligen höga hav och vatten. Det är inte nådigt att börja blåsa nu. Och man vet att när Edvin nästan drunknar när han är i båten och det skvalpar upp stora vågor så här och man knappt kan fiska längre, då är det dags att ge upp. Men vi är inte upp på fisket, vi är bara upp och vara här ute. För det börjar kännas lite farligt nu. Och jag vill inte offra mitt liv på grund av några torskar.
Ja, det är hårt att vara torskfiskare. Då får man stå ut med det mesta, alltså. Tobbe bland annat och sådär. Men det finns andra heta ställen jag har hört ryktas om som ligger närmare land där. Så vi ska nog kunna hitta dem där med. Det här är så typiskt Norgefiske. Från strålande solen och ganska fint väder när vi åkte ut. Och sen så till det här. Kommit in en snöstorm nu och dassväder. Men det är precis som fisket här. Man vet inte vad man kan förvänta sig. Men det gäller att hålla hoppet uppe här. Man vet aldrig när det smackar på i grejerna alltså. Vi har lite fisk på ekolodet med nu här så det känns fortfarande hett. Alltså min kan faktiskt vara ganska stor. Det är sån skön känsla när man liksom nitar den där stora tosken. Jag vet inte hur stor den här är. Men det är helt klart en av de bättre vi har fått. Det här är också bättre. Nej, min är inte bättre kanske. Men det var ett stim där. Jag tror inte det här är så liten där. Är det inte det? Nej. Och jag får ont i armarna. Kommer den här. Men den är ju... En stor? As! Ett as? Ja då. Jag har inte lika med. Har du också en stor? Ja, min är redigt stor. Jag kunde ta tumgreppet som en abborre på den. Den är inte så stor. Alltså, nu är man ju bortskämd här. Den här är väl på 3,5 kanske. Men efter på Tobbes då. Det är skitstor! Det där är skitstor, Tobbe! Alltså ja! Ser du? Det där är ju... Ja, där börjar vi snacka. Alltså, det är stor variation på torskarna. Ja. Istorsk. Nej, fisket är så kul. Har man inte testat det så måste man uppleva det. För de här torskarna är inte bara att dra in. Dessutom är det så ett häftigt landskap här omkring oss. Ett fiske man ska uppleva. Gäller att vara snabb ner igen när man hittat stimmet här. Så jag släpper i på direkten. Medan Tobbe tar hand om hans stora torsk där. Så håller vi kvar stimmet här. Vi ser om det smackar på igen här. Det kan vi säkert hugga. Ja, det var något där. Det var ett pill. Jag har en stor jävel. Är det det? Min är stor. Jag tror att det kan vara en hälle, Tobbe. Vi tar lina. Ja, den här är 10 plus utan problem. Jävlar, den är större. Det här är pissstor. Alltså det här är det tyngsta jag har haft på. Men det känns inte riktigt som en hälle, för det gör inte den där hällegungen. Kan vara en as och torsk då. Alltså ser ni? Får fan inte upp skiten. Antingen as och 20 kilos torsk eller en hälle. Den här är stor, Edvin. Stor deluxe. Det här blir spännande att se vad det kan vara. Ja, fan, alltså det här är det grövsta jag har känt på. Det är så pass? Det kommer här. Nej, jag trillar ju runt här. Åh jävlar, vilken torsk! Vilken torsk! Vilken torsk! Vilken torsk! Vilken torsk! Hjälp, Edvin! Sjukast jag sett! Hjälp! Det är 30 kilo, Tobbe! Hjälp! Hjälp! Håll mig spö! Ta mig spö! Ta mig spö! Alltså Tobbe, du orkar inte dra upp den. Du orkar inte dra upp fisken, Tobbe. Jag har den! Nej, du orkar aldrig dra upp den, Tobbe! Hjälp! Nej, jag tappar den! Linus! Hjälp! Kameraman, kom! Vilken torsk! Vilket sjukaste jag sett! Vilken torsk! Det är det sjukaste jag sett! Alltså Tobbe, den där väger... Jag vet inte vad den väger. Jag vet inte heller. Alltså den är ju lika lång som du, Tobbe! Och tjock! Alltså den väger ju 25 utan problem. Jag tror den kan väga 30 plus. Jag tror den kan väga 30 nästan till. Alltså det där är det sjukaste jag sett! Och nu kan jag dö lycklig här i Norge. När du har fått Inte för jag vill dö, men... Tobbe, du har fått en tosk. Tobbe Tosk kommer och får nu tosk-PB. Edvin, du får hjälpa mig att kroka loss aset. Nej, jag får nog kroka av det själv. Nej. Så. Berkeley Puls havsfiskejigg. Ja, den är bra. Han vill äta en liten torsk. Ja, en liten torsk. Och en stor torsk. Alltså Edvin, jag kommer inte orka dra upp den här. Vi får hjälpas åt alltså. Ja. För det kommer inte gå annars. Hur ska vi ta han? Vi kan visa magen först. Är du med? Alltså, det går inte, Edvin. Alltså. Den är så fet! Alltså det är sjukt! Vilken fisk! Sinnet! Alltså det här...
Ska vi lyfta upp den en gång på oss och hålla den så här? Ja, det gör vi. Men jag vet inte om jag orkar heller. Nej. Alltså man kan ju inte... Alltså, snacka om torsk! Det är det sjukaste Edvin. Alltså, jag orkar inte. Det är obehagligt så stor den är. Bra jobbat, tack för Ja, hjälpen. bra jobbat själv. Du slet upp den här själv. Jag fattar inte. Jag tänkte du kommer flyga i själv. Du klarade det. Alltså, den måste väga 30. Ja, det måste det. Alltså, jag har måste aldrig det. känt på sån här stor torsk. Det måste vara 30 plus. Eller? Ja. Jag tycker Edvin, när vi kommer i land sen så måste vi ta och väga den och se hur stor den är. Jag måste se vad den här väger. Och sån här torsk, det finns det alltså tusentals, om inte liksom 100,000-tals av här. Men de är inte jättelätta att hitta, men yrkesfiskare som kör på dem, alltså de får så himla många. Så har jag bara en torsk på miljonen. Så vi tar hem och äter den här också. Jag vill se vilka filéer som blir på den. Ja, det blir nog bra filé på den, Tobbe. Och det skadar inte något bestånd heller att ta upp en sån här torsk. De här lever ju långt ute i Atlanten vanligtvis där typ ingen fiskar. Nej. Alltså, så långt ut fiskar ju ingen. Så nu är enda chansen att få den. Så att, ja, grattis Tobbe, du har nyss fyllt frysen. Jag kan inte förvånas över hur stor den ser ut när den ligger där. Du kan inte förvånas över det. Nej, jag kan inte det. Du blir inte ens förvånad. Men jag blir inte ens förvånad längre för den är så stor. Då har den blivit för stor, tror jag. Ska vi se vad den väger? Jag tycker Edvin. Vågar du det? Nej. Jag kan inte uppskatta den här fisken. Det är helt omöjligt. Den är för stor. Men innan vi ska väga den måste vi såklart mäta den. Och det här blir ett riktigt grisdjur på den här, kan jag säga. Bara nuffar. Du, de där ljuden har jag aldrig hört. Där har vi nollan, Tobbe. Och den är hela 145, ja nästan 146 centimeter Edvin. Ja, den är 146. Du har ingen liten torsk. Nästan 1,5 meter fisk det här. Och tjock på det. Den här kommer ju väga. Så den är nästan längre än dig, Tobbe. Jag kan inte säga hur mycket den kommer väga. Nej, du får hjälpas åt. För jag kan inte fixa det här. Björn, kan du hjälpa till här? Vi har assistansbjörnar. Okej, vågar vi släppa? 32 kilo urblodad. Urblodad, så då är det ju... 33 typ, tror jag. Men 32 plus alltså. 32, minst 32, men 32,5, 33. Nu blir det strax att ta och filera den här torsken. Men åka upp en sån här resa så blir det faktiskt lite slaktfiske, men det får man nästan stå ut med. För att det finns ju så enorma mängder med torsk där ute, så det kommer ju inte göra någonting på beståndet det här. Men jag känner att jag behöver gå ut och ta lite luft innan jag typ svimmar av den här stora torsken. Jag får hålla i det här lite. Vilken upplevelse! Alltså det här slutade ju i kaos med den stora torsken. Om ni vill åka upp hit till Nordnorge och få chansen att fånga en sån här stor torsk själva, så får ni kolla in på catchfiskeresor.se och åka hit till Camp Steinfjord, för att ja, det kan inte bli bättre. 32 kilo torsk, det är det som drömmar är gjorda av. Och ha det så bra, tack för att ni tittar, så ses vi i nästa video. Glöm inte prenumerera och gilla. Ha det bra. Ta en stor fisk någon gång. Hej då! Nu blir det bortklippta scener. Vad hände? Ja, det var något fel i järlocket på den, så jag var vass där, så jag skar upp mig på något som inte egentligen ska skaras upp på. Skadas upp. Vad fan, jag blir helt syltad, jag kommer dö! Kameramannen alltså! Han fick mig fiska lite för han var snäll en gång. Mina armar! Jag behöver typ aldrig gå till gymmet på hela året nu när man är här uppe och fiskar. Då känner man igen det liksom.